Ja, då var det tid för lite bading igen. Och innan att dagarna jag var mer motiverad än detta här, men två gånger i veckan och imorgon så är det träningsfri. Så då är det lite någon väg ut med. Så då kommer vi se. Kommer ju faktiskt flera folk gående, spår så långt de ska bada där, men får se. Skrevet där vid spidån. Så har vi gjort det och friskar det ut. Bara vänta i snön här. Så jag glömde mig att köra sig termometer, så då må vi veta det. Jag vet inte veta bara temperaturen. Var det på igen. Temperaturen ser ut ens idag. Får bara röja om här och kosa mig bäst jag kan utan att blöta dock för mycket. Men folk lurer på något som regel när det ligger dyppare här. Kan jag føle om det inte är kallt eller sånt, och må jag säga vinterstid när det är under 5-6 grader, så må jag säga att känner gott, känner fingrarna och i tiderna blir liksom lite fort naglarbett, så det är det som är forskjell på bara i kallt vatten och voldsomt kallt vatten. Nu är jag lite utskap temperaturen idag, men det fungerar fort ut. Det är faktiskt ny rekord. Jo, så vet jag kanske 1 grad och var det tippt upp. En halva faktiskt. Jo, kan väl inte be om så mycket mer än det. Det var inte bästa dagen att vara på, men ja. Ja, det är fint här på kassan. Faktisk tilskud her også i dag. Ikke verst bare det. Må ut det. Det er faktisk meget god forskjell på den hånden jeg har dock i og den jeg har ut i. Det er faktisk bare en hånd med en aglabett i dag, og det er jo ikke verst. Det kommer jeg vel med. Men det skal bli litt varmere i karmel senere i dag. Så det er fint. Ja, det ser ut som jeg nærmer meg 3 minutter min. Og det er jo minimumsgrense for at jeg kan gå opp. Det er spørsmålet om jeg kommer til å utnytte den i dag. Det er ikke så fascinerende å være ute her i lengden. Hei! Ja? Hvor mer enn det må være?
Hæ? Nei, jeg vet ikke. Håper det bra. Jeg lager til bloggen min. Hei! Hæ? Hei! Jeg var ikke alene bare I dag, ser jeg. Hæ? Hei, jeg... Måde som måde, jeg har fridag I morgen. Så da må jeg få komme meg bil. Sikkert. Ja, da var det gjort. Da var det bare til å spasere opp til bilen igjen. Det greit å komme seg I bil igjen, det må jeg jo innrømme. Selv om kroppstemperaturen ikke har senket seg noe. Det vil jo ta litt lengre tid før den kommer seg I det hele tatt. I hvert fall ukens bading gjennom her. Så... Jeg jo litt forredd med det, og... Når det bare summetur I karmel, så treningsveke ferdig den. Tipp topp. Så... Ja, det var veldig fra Sandland I dag. For å komme av I bilen og kjøre hjem og ta en varmedusj.